Förlåt om jag är försenad. Mycket arbete i land. Nej, inte så. Jag menar inte att säga en förebråse. Ska du inte ta av rocken? Jag har just lite varmt kaffe här och två koppar har jag. Ja. Jag bygger en ny båt borta på Törnströms varv. Ja, visst, det är klart. Det vet man ju. Jag vill att du ska förstå varför jag talar så mycket om mig själv. Jag vill att du ska se vilken fattig människa, vilken ruinerad stackare som står här mitt emot dig. Nej, det är korta turen. Förlåt att jag frågar sånt, kan göra en förtvivlad. Har ni talat med en läkare? Jag menar, ni är kroppsligen frisk. Jag är inte rädd för döden. Martin. Annars undrar Karin vad jag har tagit vägen, hon blir orolig. Håll på med ett tag, Jonas.